Köpenhamn nästa. Ja, vi tänkte i Hamburg idag så siktar vi på klass 2 där stordagen då 14. Hur bra var han då? Ja, jag var riktigt nöjd. Han hade stått över lite. Han fick en liten sårskada så han hade haft ganska lugnt en månad. Och därför valde jag att köra lugnt och det blev perfekt för oss idag. För det var rätt hårt tempo när i döden slår ju på lite. Så det, jag bara tassade med där i rygg. Då. Det kan man kalla att ligga på rulle. Känns som liksom ditt favoritscenario utav ett travlopp också. Ja, det är ju härligt när man... Det är idag när det blåser lite och så och man har en stor ryggtavla att ligga bakom. Det måste bara samla kraft, spara kraft, absolut, det gör det. Vad gör detta till en så här bra häst? Han har en fin hästamning och så har han fått tid på sig. En förstående ägargrupp bakom som har gett han den tiden han behöver. Vi har kunnat jobba i lugn och ro. Och nu har han en spännande säsong framför sig för alla bitar börjar falla på plats. Så han kan få en riktigt fin sommar här om det klaffar. Något speciellt att sikta på? Det är ju årgångslopp framåt hösten kanske om han utvecklas så pass. För han är ju bara 4 år ju, och det kan hända mycket nu på ett par månader om vi har flytt. Grattis. Tack. Och vi har ju Stall Karlsson HB här. Du pekar på uppfödare. Du heter? Jörgen Karlsson. Du ser väldigt lugn ut. Ja, det är väl var betydligt mer... spänt före, men det var lugnt i alla fall. Hur tyckte du loppet utvecklade sig? Det var helt perfekt. Helt perfekt. Och ni var med på mamman också? Jajamän, vi hade mamman också. Så... Då vet du hur det var en vinnarcirkel stora tävlingsdagar. Ja, det är det. Men det har varit trögt efter det, så det känns bra att komma tillbaka lite nu. Det känns bra. Hur gammal är Milla nu? Hon är 20 år. Är hon direkt i år? Nej, hon är inte direkt i. Hon har fått vila sig nu några år. Hon börjar bli lite gammal så hon har fått ta ett lugnt så hon har pensionerat. Men hon är pigg och fin och mår bra. Det är kul att höra. Grattis! Ja, tack så mycket. Vi säger alltså grattis till Stall Karlsson HB Åring som äger och uppförare till Masterglide. Och mamman till denna hästen heter ju Millan Pamela som var en riktigt fin tävlingshäst. Kommer segerfleringen i lopp 6, V5s andra avdelning, V44, fyraåringslopp. Nummer 2, Masterglide, ägd av Stall Karlsson, handelsbolag Årgäng, tränad och körd av Peter Untersteiner.